hade öppnat igen och Jan, han var så glad. Nu fick han träffa andra bögar, utstötta avvikande fina människor. Där visar man sina känslor, sociala trycket fanns ej eller värderingar. Ja, man var bara som man var, där inne dolde vi ingenting. Där fick jag Kalles stekta grädde i min kärn, mens jag runka och dvänga och budda. Åh, borliga Lelle, han sög på min pung med sin underbara tunga. Och Anna-Lena och Eva och Kurt stod och pissa och piska på oss. Där vi låg mitt på golvet alla kvidande av vellust och lycka och framgång. Ja, Gay Club hade öppnat igen och analt var det fortfart och fullt. Och Ronke Emil trots ömma balkar i händer pumpade friskt alla lediga kukar. Och Hasse med sina jättemuskler sprang oljad naken omkring som en blixt. Bland snorrar som spruta och plaskande musar, där var det läcket, knäcket, läcket monitro. Där sprattlade, dansade utryckare, så kåta av glädje, ja, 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 ja. Och påtända var vi väl allihopa av brass och tjack och kocka. Vi är ens vänner i utsökt gemenskap på den mest levande klubben i stan. Gay Club var namnet, ta mig fan. Där var det läcket, knäcket, läcket, morning show. Yeah!